Triton بقسم n ده فير n أوبيت ديل فير أوبيت ديل n فرما غونر ده 1 2 3 فير سو also فير غونر فير أوبيت ديل n اللي كما فير أوبيت ديل 12 ده فينس تفو سات ني كان يورا انتين ني كان يورا فده هر سات فير أوبيت ديل n ملتبس هر فير أوبيت ديل n اللي كما فير أوبيت ديل 12 sorry fira upoit til et plus n elika med fira upoit til 12 det måste vara n elika med 11 hur vet man det alltså et plus n elika med 12 så då är det båda led med minus 1 nej med 1 menar jag så är det 11 så n måste vara 11 ett annat sätt ni kan göra är fira multiplicera med fira upoit till n elika med fira upphöjt till 12. Om ni dividerar det med 4, med dividerar med 4 så har vi n. 4 upphöjt till n är lika med 4 upphöjt till 12 minus 1 där ja. Så 4 upphöjt till n är lika med 4 upphöjt till 11. Så det måste vara n är lika med 11.